Nu börjar jag mot Norrköping. Jag gör så här. Stannar i några ställen för att... Ja. Jag kommer med en gammal X-29 från Stockholm. Yeah.
inte... Jag tror inte så skålöst något inblandat dessa resor. Den här resan var istället för någon annan resa de hade planerat istället. Kina. Och då... Nej, det var glömt.